kan säga vad är det för metodik vi kör för att ni ska få de svaren. Mm. Coolt. Mm. Ser du någon skillnad mellan så här, för att jag menar när jag är ute och försöker att få fler kunder att börja mäta just för det du säger, det här med att man ser det över en längre tid så att man måste börja mäta. Det spelar egentligen ingen roll, bara vi börjar mäta. Vi vet vad vi vill någonstans, men då, vi kanske mäter fel saker i början och sen så utvecklar man det. Men där hamnar jag ofta i en diskussion som jag inte riktigt känner mig bekväm i, vilket är då här, om man är ett B2B-företag eller ett B2C-företag. Är det någon liksom, känner du att det finns någon slags så här, finns det någonting man börjar titta eller bör titta på först som skiljer sig mellan de två? Eller är det individuellt per företag? Det är väldigt individuellt per företag, tycker jag. Så det skiljer sig inte jättemycket. Eller om man säger så här, du kan ha skillnader oavsett om det är två konsumentbolag eller om det är två business-to-business-bolag. Alltså, det beror på situationen. Jag brukar uppmuntra att börja mäta någonstans. För ibland tror jag bara att ta det steget är liksom det enda som behövs för att sen få en mycket bättre och liksom mer positiv syn på mätning. Jag brukar säga att man ska omfamna mätning som ett sätt att utvecklas. Inte som en bedömning på om man gjorde rätt eller fel. Och det är typiskt, jag kan inte svara på om det är typiskt kulturellt betingat i Sverige. Vi är väldigt duktiga i det här landet. Vi ska se bäst på allting. Ja. Men jag tror att det kan nog vara rent liksom mänskligt också. Ja. Att man känner att man blir bedömd och att det finns ett rätt eller fel. Istället för att se att det är en utvecklingsresa. Så att jag brukar uppmuntra att liksom sätt igång med något litet, mät bara en liten del då. För att oftast öppnar det ögonen på vilka kunskaper man kan få in. För det handlar ju inte om att få den här rapporten med de fina graferna och så får man lite insikter och liksom. Utan det intressanta är ju nästa steg. Vad förändrar vi nu då när vi vet det här? Och det jag tror många upptäcker när de sitter och får liksom lite sådana enkla statistikrapporter och sådär, det är att de fortfarande inte förstår vad det betyder. Exakt. Och, behöver man den här analytiska, humana kopplingen att liksom sätta det i sitt sammanhang ihop med vad vill det här bolaget, vad var uppdraget, alltså det är den kopplingen som måste till. Men känner du att företagen idag är mogna för att faktiskt, alltså inte bara ta till sig så här, konstatera vad som har hänt, utan att också faktiskt börja implementera det på något sätt? Ja, men jag tror det så länge man gör det hyfsat enkelt och ganska systematiserat. Så att får man det någorlunda bra paketerat och att man inte försöker för mycket. Nej. Många frågar mig sådär, ja men hur ofta ska man då göra till exempel såna här analyser då? Jag brukar säga det att det är nästan aldrig någon som orkar med snabbare än kvartalsvis. Nej. Ibland inte ens det tempot. Nej. För att det finns liksom ingen anledning att komma och träffa oss och sen inte ha gjort det. Vi ska inte bli det dåliga samvete. Ja, nu har jag inte gjort sådär. Liksom man blir som en, eller inte vet jag, personlig tränare eller någonting. Man gick inte och gjorde sina konditionspass i mellanvarven liksom. Utan det roliga är ju när man har fått insikter, testar och implementerar det, ser i sin mätning att det gav en effekt i positiv riktning. Och då är man villig att lyssna på nästa. Då gör vi det här nu. Och det är den där, och det tar ju lite tid att få igång det systemet. Men det finns ju många som redan är där. Det finns de som har kommit väldigt långt och har gott om egna analytiker och liksom redan är i det. Och sen finns det ju andra som sagt är jätteduktiga på det, kanske på sin core, men inte på sitt varumärke. Men hur tar man då första steg? Alltså om jag skulle vilja börja utvärdera mitt eget varumärke, om jag inte gör det då, men jag känner att så här, vad står jag för i andra människors ögon? Om jag ringer dig, vilken fråga vill du höra först? Vilken fråga jag vill höra först? Vad vill du att den här människan frågar dig om? Vad är liksom drömmen att få en kund som ringer och säger? Ja, men för mig är det inte... Det man vill höra är ju att de liksom... Att de vill veta mer. Det är framförallt målgruppen, tror jag. Att de verkligen förstår sin målgrupp. För jag tror att många är så inriktade på
megafonen fortfarande och tror att det är så målgruppen ska ta till sig, och det gör man inte. Så att den som vill tappa in först och främst i målgruppsförståelse, då blir jag till mig, för då har de liksom fattat det. För det är då vi tar reda på hur ser målgruppen ut, hur beter den sig, vart befinner den sig, ska jag vara på Snapchat eller inte? Liksom. Och för många kan man tänka så här, men det är väl självklart att man inte ska vara där, men det är inte alls säkert. Alltså, det beror ju helt på vem du är. Ja. Och framförallt hur ditt, för det är väl lite där att det har varit en klyscha liksom i 10 år att bara, du äger inte längre ditt varumärke. Men nu är vi liksom där, att du äger verkligen inte ditt varumärke, utan det är så många andra som är dina varumärkesägare. Och jag lyssnade på en jätteintressant föreläsning i förmiddags hos Sveriges kommunikatörer, där de höll på att prata just om digitala varumärken. Och då kom det upp att vad händer när man har en produkt som inte längre syns, när man inte har på sig en skjorta eller en telefon med ett visst varumärke, utan man är kanske i en telefon, så att word to mouth blir något annat. Och hur får jag förhålla mig till det, och hur jobbar jag då med digital, liksom med varumärken? Och det sätter liksom digitala varumärken till sin spets. Ja. Och jag gillar det där att liksom laborera med svårigheten som kommer med att allt mer blir funktionsbaserat snarare än en ren commodity. Det kommer sätta även oss lite på botten, tror jag, när vi ska försöka liksom bena ut det.